Välkommen till Morningstar. Vet du vad som är viktigt? Titta på de här båtarna. Det är ju att de sitter fast någonstans så de inte åker iväg. Här sitter de fast på olika sätt. Med starka linjer och starka rep och många rep och många linjer. Alla sitter fast i bryggan här. Och så har de något ankare där ute. Men de måste sitta fast så att de inte åker iväg. Det är jätteviktigt. För är det ingen på dem om de åker iväg så kan de ju gå sönder och gå förlorade. Vet du vad? Bibeln säger så här, håll fast vid det som du en gång har lärt dig. Alltså om man har lärt känna Jesus, så ska man hålla fast vid tron på honom. Precis som båtarna sitter fast i bryggan eller i hamnen, så ska du hålla fast vid Jesus. Även om det blåser mycket eller kan verka krångligt eller sådär, så är det väldigt viktigt att man håller fast vid honom. För han är den tryggaste punkten i hela livet. Det är en bra grej att komma ihåg. Ha det fint, ses vi igen. Hejdå!